Välkomna till det sista avsnittet av Slutspelsextra i samarbete med Garant. För igår då tog säsongen slut efter att Växjö Lakers förlorade den fjärde matchen mot Frölunda i kvartsfinalserien. För att sammanfatta säsongen har vi VD Johan Markusson med oss. Johan, hur är känslorna så här dagen efter? Har du hunnit samla tankarna? Nej, inte direkt. Men det blir tomt. Fort blir det ju. Nu får vi försöka ställa om då till att bygga upp någonting bra inför kommande år. Det är ju lite så i den här underbara världen att det är antingen så kör vi på i stenhårt tempo i några dagar till eller så är det ju bara att klippa. Så nu blev det att klippa tyvärr. Mm. Vi har inte riktigt landat i det igen. Nej, det har ju varit en omtumlande säsong på många sätt med anledning av pandemin. Ibland har vi fått fylla arenan och ibland har vi fått ta ett fåtal personer på läktaren. Hur svårt har det varit att parera? Ja, jag har fått den frågan några gånger nu. Det är ju någonting som vi har lärt oss här är ju att vi kan anpassa oss väldigt snabbt och vi har varit tvungna att göra det. Sen har det ju tagit ganska mycket energi från hela organisationen. Vi vill ju helst göra det som vi ska göra. Nu har vi ju fått göra det senare delen av säsongen, tack och lov då, att alla restriktioner är borta och sådär. Men det är klart att det har ju sugit energi. Förhoppningsvis har vi lärt oss någonting av det, men förhoppningsvis så slipper vi göra om det. Mm. Som sagt, fyra förluster blev det i kvartsfinalserien, men någonstans kändes det ändå inte riktigt så, för det var så jämna matcher. Tre av dem gick till overtime. Vad säger du om matchserien mot Frölunda? Alltså inför matchserien, när det blev klart att det blev just Frölunda, så kände jag väl att det var 50-50 ungefär. Frölunda är ju ett bra lag, bra slutspelslag, mycket rutin ungefär som Växjö är då. Så vi hade kunnat sluta hur som helst. Jag hade väl förväntat mig fler än fyra matcher. Sen är det ju så att det var ju då faktiskt tre av dem som gick till sadden och där kan det ju sluta lite hur som helst. Tyvärr den här gången, det här året, så blev det ju till motståndarnas favör alla tre gånger, vilket är lite överraskande faktiskt. Som sagt, jag hade förväntat mig fler matcher i matchserien, men att det skulle bli jämnt och tufft, det var jag ganska övertygad om. Mm, det var ju också ett skadedrabbat Växjö Lakers som ställdes på is egentligen hela kvartsfinalserien och ett Frölunda som hade i stort sett fullt manskap. Hur mycket påverkar sådana saker när man kommer till ett slutspel? Jag tror det har påverkat väldigt mycket. Vi har en bra trupp och tyvärr så har väl hela säsongen varit ganska så skadedrabbad. Det har inte riktigt blivit den här harmonin som man kanske hade önskat sig när man går in i ett slutspel då. Ofta så kan det ju vara att man kan landa in i någonting om man har haft en strulig säsong. Men tyvärr så fortsatte ju då skadeeländet för oss även in i slutspelet. Det är klart att det påverkar jättemycket. Speciellt när man möter då topp 6 där marginalerna är väldigt små. Så det påverkar absolut. Mm. En som gjorde sin sista match, det var Sam Hallam. Han har varit här i 10 år nu. Han fick ändå ett fint avslut. Hela hallen stod upp här och tackade av honom även om det inte var tänkt att bli så. Du har ju arbetat med Sam både i laget och nu som VD. Vad säger du om Sams betydelse för Växjö Lakers? Oerhört stor såklart. Men ser man vad han har uträttat här på sina år så är det ju någonting som går till ishockeyhistorien. Han har ju varit kanske den tillsammans med ett fåtal andra människor då, både spelare och andra i organisationen, viktigaste delarna i den här framgångssagan som har varit. Så att, han har betytt allt egentligen för de här tre gulden och 10 framgångsrika år. Mm. Du hade honom som tränare när ni gick upp i dåvarande elitserien och innan du valde att lägga skridskorna på hyllan. Hur var han som tränare? Han var en bra människohanterare skulle jag vilja påstå. Han är en härlig människa att vara runt och han kunde verkligen som sagt ta, oavsett personlighet eller nationalitet, så kunde Sam liksom hantera att leverera ett budskap om en spelidé eller få ihop en formation eller motivera ett annat beslut så på ett väldigt bra sätt. Sen hade han ju, nu hade inte jag förmånen att ha han så många år, men han har ju visat sig vara en fantastiskt bra strateg också. Bygga upp matchplaner och studera detaljer och så. Flitig, bra människa liksom, som är väldigt kunnig inom hockeystrategier. Mm.
Ja. Det blir spännande att se vad han kan uträtta i landslaget för Tre Kronor som förbundskapten. Ja, jag är svårt att se en bättre kandidat till den positionen. Så nu, det ska bli väldigt kul att följa de här åren han ska köra där. Mm. Vi ska höra vad Sam själv säger om sin tid här i klubben. Jag tror det som är oundvikligt i alla organisationer som växer och blir liksom, växer sig större och starkare och blir mer synade. Vi var mer rock'n'roll från början, om vi säger så. Om jag får säga kanske att de roligaste åren var kanske de första. När vi inte visste riktigt vad vi höll på med och man sköt lite mer från höften. Och, det var lite mer nyförälskelse över det. Alltså, så. Men sen så tycker jag vi gick från det till att bli en större organisation på många sätt och vis. Så, ja, men jag är väl en, men även alltså Växjö Lakers, jag, Henke Evertsson, gick ju från att vara mer eller mindre nobodies i hockey-Sverige till att bli lite hockeyadel. Och det är ingen ambition vi har haft att tillhöra den på något sätt. Men så det är en resa som har gjorts och det har varit jäkligt roligt såklart. Med sportsligt ska vi väl lyfta 2018 så kanske det... Det absolut bästa Växjö Lakers har satt upp och presterat. Det är möjligtvis något av Skellefteå-lagen 2013 eller 2014 som kan mäta sig med det. Och sen får vi nog hoppa tillbaka till något av Färjestad-lagen i början på 2000-talet. Och innan det var vi något Djurgårdslag i slutet av 90-talet. Som är, det var så, om jag ska lyfta liksom det, den absolut sportsliga höjdpunkten som måste säga 2018. Det var ett otroligt bra år. Mm, Sam Hallam alltså, som varit här i 10 år, 3 seriesegrar och 3 SM-guld. Fick ändå ett fint avslut hemma i Vida Arena. Johan, nu väntar ju en ny säsong. Mycket arbete har redan påbörjats inför kommande säsong. Vad ligger på ditt bord just nu att ta tag i? Oh, hur lång tid har vi? Kort. Ja, nej, för att summera så handlar det om att bygga en ny säsong för alla våra partners och vår publik. Det ligger mycket på mitt bord. Får det att fungera. Jag har lite grann som ska göras på vår fina arena också. Med lite ny teknik som ska monteras. Så årshjulet, det rullar väl på som det ska. Men det är mycket som handlar om förberedelser inför seriestart i september. Mm, många kanske sitter idag och är lite deppiga. Det är tomhet som vi pratar om. Säsongen har tagit slut. För att få dem lite sugna redan nu på nästa säsong, vad kan du utlova då? Oj. Känner ingen press. Nej, ja, jag vet inte riktigt vad jag kan utlova. Vi får be att ta en raincheck på den. Det är lite för tidigt för mig att ge en sån teaser redan. Men vi har lite spännande planer med några av sektionerna här inne. Så hoppas jag att det kan vara någon överraskning även då bakom läktaren också. Så får vi se. Mer än så kan jag inte släppa nu. Rent sportsligt så blir det spännande att se vad Jörgen kan tillföra. Han kommer tillbaka nu i rollen som huvudtränare. Han är just nu fullt upp i slutspelet i Schweiz med sitt Davos. De lyckades ju vända 0-3 underläge till 4-3 och ska spela semi nu. Mm. Vad tror du han kommer ta med hit? Han har ju redan varit här en gång. Ja, svårt att svara på också så rakt av vad han ska ta med sig. Men jag tror att hans personlighet och hans driv efter att få testa som första coach då, tror jag kommer ge en helt ny energi som kanske behövs här. Han kommer komma in i en organisation som i övrigt är ganska så inspelad. Det är människor som han har jobbat ihop med förut och som har jobbat ihop tillsammans då under en lång period. Så att jag tror att han kommer in med ett nytt tänk och framförallt ny energi som kan få de som varit här lite längre kanske och studsa upp lite grann och förhoppningsvis då höjas lite sportsligt till nästa år. Mm. Vad vi också får ta med oss, även om det blev ett surt uttåg här igår, så var det ju första gången på väldigt länge sedan vi hade en så välfylld arena och den stämningen. Det känns ändå fint på något sätt, även om det blev
tomt. Ja, alltså man får ju mer smak på att vara här och kolla på det här underbara evenemanget. Det var en härlig energi. Det gör det ju lite extra bittert också då, att vi inte fick chansen att spela fler hemmamatcher. Men det är vad det är. Jag tar med mig det i alla fall från året som årets höjdpunkt. Kanske inte sportsligt som du sa då, men i alla fall upplevelsen att vara här, höra dånet när vi gör mål eller när det blir målchans. Det var ja, fantastiskt kul. Jag hoppas att de som var här också verkligen kände att det här har vi saknat. Och så sen så bygger vi mot en ny säsong och så bygger vi upp då den härliga känslan till hösten igen. Mm. Det tar jag med mig. Härligt. Mm. Johan, det är fredag. Tacofredag för många. Mm. Har ni det hemma i familjen? Ja, det kan jag säga att det har vi. I dagens avsnitt av Garant Challenge, fredagen till ära, så är det lite taco-inspirerat. Vi har nämligen våra målvakter som ska få kasta tortillabröd i dagens Garant Challenge. Vi ska se hur det gick. I dagens Garant Challenge ställs våra målvakter mot varandra i tortillakastning. Flest tortillabröd som stannar på barstolen vinner. Klara, färdiga, kasta. Yes. You didn't try. Yep, yeah. Now I'm afraid to. Does that still count? Even if it's. Yeah, that's the point. That's a point. That's a point. No. That's a double point. It's four now. But you have already won. I guess you had. Vi har en klar vinnare i dagens utmaning. Stort grattis säger vi till Emil Larmi. Challenge, alltså Emil Larmi och Adam Åhman som fick kasta tortilla bröd där. Hur är det med din träffsäkerhet? Ja, den är inte bra kan jag säga. Jag var ju med och körde den här Fimpens resa där, skulle träffa mål. Jag fick 10 skott på mig, missade allihopa, så det säger väl det mesta om min träffsäkerhet. Du kommer inte kvala in till Garant Challenge med andra ord? Icke. Nej. Nej. Johan, det har blivit dags att avsluta den här säsongen, sätta punkt. Vilka vill du tacka? Jag skulle vilja tacka egentligen alla som är med och gör det här till ett fantastiskt evenemang. Då. Allt ifrån våra fantastiska fans på Västra Stå, säsongskortsinnehavare, publik i övrigt, partners, alla ideella krafter, alla medarbetare, restaurangerna och alla i den sportsliga delarna också. Så ingen nämnd, ingen glömd. Det är många som krävs för att det ska bli ett bra evenemang. Och jag hoppas att alla kan komma tillbaka med ny kraft och göra en ny fantastisk säsong till hösten. Johan, stort tack för att du ville gästa oss här i sista slutspelsextra, trots att det är mycket känslor just nu. Ja, tack så mycket. Vi tackar för oss och hälsar er varmt välkomna till en ny säsong.